Kjære Vaksnivån og... Hjertelig velkommen skal ni være til et nytt Arkosnytt. Oh yeah! Och just nu så är vi lite på två olika platser. Så för ni som kollar på Martin Bum så kommer ni se att han är i vår gamla bas just nu. Yes. Ja, jag tror du är där. Ja, jag är det. Och för er som kollar på mig så är jag i min våra nya bas. Vi har tänkt gå skilda vägar. Nej, jag har inte. Nej, men vi försökte ta oss tillbaka till vanliga basen för att vi skulle avsluta inspelningen sist. Och så tänkte jag att vi skulle börja där borta och hämta alla saker hit. Men så försökte Martin Bum simma över havet och det kom lite för många pirajor. Pirajerna. Vi kallar dem pirater. Alltså, pirajerna är verkligen inte mina vänner. Ja, så de åt hans kött och drog av hans lemmar, eller vad säger man? Ja, lemmar. Ja, så att det var lite väldigt, blodigt. men eftersom det hände så spanade han ju hemma istället. Och jag vågade inte simma där, så jag försökte simma tillbaka istället för att rädda min kompis liv. Så... nu hade vi tänkt att Martin Bum ska ta sig tillbaka istället själv. Yes, så jag håller på att ladda upp Lasse Spets näsa med byggmaterial. Och så ska jag ladda upp Snabba Sigurd med så mycket som hon orkar också. Och samma sak gäller som innan. Martin Bums avsnitt av detta kommer finnas i beskrivningen. Så om ni vill se vad han håller på med just nu, för det kan ni inte göra för mig. Så är det bara att gå in på hans video och kolla där. Precis. Och sen man får ju faktiskt jättegärna skriva en kommentar om vad man tycker om Ark, om tycker det är roligt att kolla på. För att det har vi faktiskt inte frågat någon gång. Nej, det är sant. Så om du tycker det är skitkul, då ska du skriva att du tycker det är skitkul. Precis, men alla kommer skriva skitkul nu, allihopa. Ja, det är sant. Jag förstörde lite. Ja, då ska vi se. Jag har inte jättemycket ord nu. Jag ska bygga yxor så jag kan orda mig fram. Lasse Spetsnäsa kan verkligen bära mycket saker. 400, alltså han kan ju bära typ nästan 5 gånger en person. Ja. Eller 4 gånger på en person är det nästan exakt. Ja. Men frågan är ju, alltså vi låter väl det här huset stå kvar så länge som det orkar, ja, alltså, eller... Så länge det inte kommer en snöstorm och tar bort det så kommer det nästa upp av. You're encumbered, no. Nej, nu skapar jag en ny yxa istället för att laga min gamla. Nej, fortfarande. Jag kan inte gå. Du borde kanske ta och börja tänka på rör och grejer nu också. Tänka på rör? Ja, för du kunde bygga rör, va? Nej, jag har inte lärt mig dem, men jag kan lära mig dem. Ja, exakt. Så att vi borde typ börja lära oss om. För att det är väldigt ofta man är här uppe och blir liksom väldigt, väldigt törstig och inte vill springa ner till grannen för att han sitter där nere och är väldigt... Nej, han är väldigt trött nu. Han sover just nu. Är han det? Ja. Ja, är det... Oh shit. Jag tror han vaknar nu. Eller? Han siktar in mig. Oh shit. Läskigt. Och spring därifrån så du inte dör. Alltså jag är uppe på kullen, han kan inte ta mig ändå, men det är fan läskigt när han vred sig medan han låg och sov. Så att han precis riktade sig i min riktning. Ja, vi har ju faktiskt en ganska så hemsk granne. Ja, den jävla grannen alltså. Hur går det för dig? Men jag har snart tagit alla grejer och lagt dem i Lasse. Okej. Okay. Ja, det är bra. Ja, han överlever nog bättre än vad du gör. Ja. Alltså Gregor Höna får nog vara kvar här lite för, eller ska han försöka hänga med? Kanske inte borde göra det just nu. Nej. Jag tror att det kommer nog inte gå så bra. Okej, vi måste ta med den wooden. Put out fire. Ska se om jag kan ta sönder en låda då. Ja, testa det. Demolish. Jag fick lite wood och lite thatch, lite fiber tror jag. Hur mycket behöver du för att göra en låda? Jag ska se. För att göra en låda så behöver man 25 wood, 20 thatch, 10 fiber. Om man får typ hälften av det som man
behöver det. Alltså, ja, när jag sönder den så får jag hälften av det jag använder. Oh shit! Jag svimmar nu tror jag. What? Är du dåligt med vatten? Ja, dåligt med vatten och mat. Så. Transfer all items. Yes. Åh! Oh. Kan jag göra någonting under tiden jag svimmar? Eller kan jag bara se jättedåligt? Du ser nog bara jättedåligt tror jag. Ja, jag är hot dehydrated och måste äta. Så där. Nu så ger jag mig iväg på min resa till nya basen då. Det är bra. Ska bara då ger jag mig på en resa ner till havet. Do it. Kan jag inte... Nej, den har inte levlat upp än. Okej. Okay. Ja, just det. Bär gör ju så bra att man blir hydrated också. Mm. Det är sant. Oj, jag på tal om hydrated. Jag måste dricka innan jag drar. Så. Jag är redo. Jag är redo. Enable following. Alltså det är ju... Nu ska vi se om... Nu får vi hoppas att Lasse hänger med här ordentligt. Jag står under vattnet och äter bär. Nej, jag kan inte göra det. Jag tror att du kan äta bär under vattnet. Åh, oh, det var härligt. Tog ett dopp. Långsam. Lasses spetsnäsa är lite långsam. Oj, den här har gått upp i... Okej, vi behöver stamina på Sigurd. Och Lasses spetsnäsa har nog lite mycket grejer på sig. Ah, finns det vissa ställen som är mycket rikare i flint? Det kan det nog vara. Det finns en, så här, en väldigt udda sten som ser ut som en flint typ så jag hugger nu. Och jag får kanske 90% flint och 10% sten. Alltså jag vet att det är så för metall så det kan vara... Liksom det finns stenar som är mer metallig än vad det är i andra. Aha. Så det kan ju vara samma sak med flint. Ja, det måste nog vara det här. Det ser värsta flint ut. Oh shit. Jag är osäker på det här, Marcus. Jag ser... Alltså, jag kanske borde komma till dit för att kolla på det. Ja, alltså jag ser ju den här... Spinodinosaurien som vi såg med den stora skölden på ryggen och han är ju precis det jag ska gå över alltså. Men de är skölda av ryggen, de attackerar väl inte? Jo, nej men alltså inte sköldpaddorna menar jag inte nu. Jag menar den här som har en stor kille med en kam på ryggen. Kam heter det. Jaha. Oj. Nu har jag fastnat lite här. Oj. Jag måste gå... Ja, den där snubben. Ja. Så jag måste gå någon annan väg. Tror jag. Kom här nu, Lasse Spetsnäsa. För att jag vågar inte gå på den där. Han kommer ju ha ihjäl mig direkt i sådana fall. Ja, den där ser ju inte så fin ut. Okej, jag står här och kollar när du åker över. Jag ska ta och... jag kan se det där borta. Ser du mig? Ja. Men du går på berget, va? Ja. För att han håller på att slåss mot pirajer eller något, tror jag, den där. Jävlar. Den där ser inte snäll ut. Ja, jag tänkte att jag går längre upp på land. Om bara... Jäklar, vad håller på med? Man kan inte röra sig så här snabbt i vattnet. Han har fusk på. Han måste ha det, typ no-clip eller någonting. Fastna oh shit, nu simmar han ut. Alltså mot mig, eller? Nej, mot mig. Han är skitnära mig nu. Ska vi se. Kommer du Lasse Spetsnäsa? Han är jag vet inte om man kan ta med det. Lasse Spetsnäsa är ju lite bred, så att... Jag vet inte om han kommer emellan alla träd här. Ska vi se. Det här borde räcka. Åh, vad är det där? Var det där en dinosaurie? Ja, det kan det nog ha varit. Men jag menar, var det en delfin tänkte jag säga. Eller var det en megalodon? Ja, det var delfinen som vi såg.
tidigare, tror jag. Jaha. Jäklar den här. Jag vet inte vad den håller på. Om den äter upp alla pirajer så är jag ju tacksam, men... Är det ett vattendjur? Alltså... Nej, det är inte ett vattendjur egentligen. Det är ett landdjur, vet jag. För han verkar inte kunna simma bra. Alltså, det är som att han kvävs. Okej, okay, men nu prövar jag att springa över lite längre bort här borta. Chansar vi. Är det? Om den här kan simma. Ja, den kunde simma. Inga pirajer, ingen megalodons, tack. Här är ju lite läskigt för att här borta så var det jättestor krokodil för som vi såg igen. Och du, där borta nu vid grannen. Åh, Lasse spottnäsa var, eller inte spottnäsa, spetsnäsa var inte snabbt. Där är ju du, du är ju precis här. Ja, jag vet, jag har gått hit. Du är lite väl nära den där, tycker jag. Vilken? Alltså, han som är i vattnet. Jaha, ja, han är ganska nära. Varför okay. Kan jag inte... What? Varför fick jag inte någonting? Åh, han är ju här nu. Åh, kom. Spring nu, spetsnäsa. Wow, där är han ju! Ja, fast han targetar någonting annat. Så vi kan klara oss. Hoppas jag att han gör. Åh, vi springer nu! Okej, vi drar. Ja, nu börjar han skena hitåt, så att vi drar. Akta helvetes trädet. Så vi inte fastnar. Ja, de är fan farliga. De borde vi hugga ner så fort vi ser dem. Ja. Kom, jag mötte en raptor här förut. En, vadå, en... Menar du inte en dilo? Jo, det måste det nog varit. Ja, för det är dilosarna som spottar. Ja, just det. Ja, jag fick det i ögonen också. För de som kollade, det var emellan inspelningen, så det var inte, någonting ni såg. Nej, det var ungefär här jag dog, va? Mellan. Vi försökte simma över här, bara för att det var liksom... Det var en stor jäkla krabba där borta. Eller nej, inte krabba, utan krokodil. Mm. Det var en skitstor krokodil och den där stora vingade grejen. Ja. Kommer och vår granne ligger och sover nu, så att det är bra. Vart fastnar han? Lasse spetsnäsa. Han fastnar i näsan. Lite för spetsig näsa. Kom här. Follow me. Oj, här var det. Aj. Kom då. Nej, har du gått in bland massa träd här? Jag är vid basen igen. Ja, jag försöker få ut spetsnäsa. Ur... Oh, men... jag vill inte fastna i dig. Så. Det är cold. Solen lyser ju. Kom se. Där, så är den där vi kan reparera. Okay, vi går runt den här stenen istället och spetsnäsa. Är det lugnt med kallare spetsnäsa? Eller Lasse? Jag vet inte. Nu så. Ska vi bara ta oss upp för det här berget också. Jag hugger bort de här träden som är i vägen. Make room for Lasse. Lasse spetsnäsa. Det gick bättre än förväntat att ta sig hit i alla fall. Ja, det gick bra. Jag trodde att jag skulle liksom... Att den där killen skulle få syn på oss och sen, ja, där försvann alla våra grejer som vi har jobbat för. Det hade varit jobbigt. Ja. Jag tar och går och hugger wood nu, för det är typ det enda vi behöver för att bygga fler sådana grejer nu. Och jag är nästan framme vid basen, så då kan jag bygga lite mera lådor, eller lägga över allting i lådor i alla fall. Just det, tog du med mycket trä? Ja, jag tog med allt trä som vi hade kvar där. Fast okay, det var bra. Inte jättemycket, vi hade ju allra mest fiber. Faktiskt. Jag tror vi allra mest fiber nu också. Är det lugnt? Jag vill ha huggit trä. Oh, jag vill inte att du ska springa ut över kanten, Lasse. Du gör så. Stannar alla också. Följer bara du med, Lasse.
Alltså det är sjukt hur lite träd du får av ett träd egentligen. Ja, när det är, speciellt när det är ett så stort träd sen. Du får ju exakt lika mycket som du får för ett litet. Det är så sinnessjuka stora träd. Så får man 10 wood. Så det betyder att du måste hugga ner 10 stycken. Eller nej, 8 stycken. I ett sinnesstora träd för att bygga en vägg. Wood, thatch och fiber behöver jag. Wood. Eller ännu värre. Oh shit, jag svimmar igen. Why? Ingen mat. Aha. Jag har lite mat om du kommer till mig sen. Ja, jag kommer dit sen. Jag ska bara svimma först. Det är kul att en yxa. Hur mycket wood tar en yxa att göra? Det är typ 10 eller någonting, va? 20 kanske. Nej, att göra en yxa tar 1 wood. Gör det? Ja. Nu måste jag kolla. Ja, det gör det ju. Mm. Ja, okej. Sa ju det. Jag för mig det var typ 10 och då tänkte jag precis säga en så här. Jag hugger nu ett stort jäkla trä för en yxa. Alltså däremot en tiondel av ett sånt stort träd skulle kunna göra typ 3 yxor ändå. Så. Det är ändå lite konstigt. Kom, se. Om du kommer hit så kan du bygga ut en till woodplattform så kan jag sätta ut mer lådor. Okej. Okay. Just nu har jag brutna ben, är hungrig, dehydrated och hot. Ja, men gör en woodplattform först. Skoja. Jag håller på att dö också. Hade du mat? Ja, det ligger här i ett paket, en julklapp. Där. Tack. Så, och yes. Fiberlådan version 2. Vi måste börja på rören. Jag klarar inte av att gå ner och upp här sen. Okej. Jag ska bara lägga av allting så fort det går. Jag går ner. Så nej. Då måste du dricka. Ja, jag måste dricka. Oh shit. Nej, jag dog av att jag råkade trä ner. Nej. Du måste springa tillbaka hit. Jag kan börja min sleepingbag. Hade du mycket grejer på dig? Ja, inte så. Men jag hade yxor och grejer som är kanske onödiga att göra om. Ja, jag kan gå och hämta. Om jag kan. Okay, behöver vi mer grejer härifrån? Nej, jag har tagit allt. Jag har verkligen tagit allt? Ja. Jävlar, allting vart det. Okej, men då tar jag med hörnan. Ja, om du kan det så. Why not? Order enable following. Following Bigfoot. Attacking your target. Is that all? Ja, jag ser din kropp där nu. Ser du min kropp? Yes. Ja, ah, här okay, ser jag att du har hoppat. Här ser man the scene of death. Scene of death. Jag kan se men den här hörnan är för dum för att den ska gå ut genom en dörr. Som är öppen. Du får ha ihjäl den kanske. Vilken jäkla hörna alltså. Jag tar ditt kött nu. Gött. Kött till mig, gött till mig. Kött till mig, gött. Ja, det kom ut. Okej. Okay. Kom nu hörnjävel. Gregor. Alltså, ja, här har du en kompis. Oj, jag gick upp i level. Vad ska jag... Ja, det är fortfarande hela monster där emellan. Jag funderar på att jag bara ska försöka simma över den här skiten. Om jag dör så gör det liksom ingenting. Och då har vi testat principen. Det är sant. Akta dig bara för pirajerna. Piraja. Jag bara simmar fan. Singa pirajerna. Oj. Jag hoppar på dinosaurierna. Pirajerna kommer alltid bakifrån så snart kommer jag börja dö. Ja, det är sant. Och så kommer den där dit just nu. Skojar du mig? Jag kan inte komma hit just nu! Vilken? Den här jäkla... dinosaurien. Den med grejen på ryggen? Ja. Oh shit, det är han som hör mig nu. Ah, jag dog. Nej, det var pirajan som dödade. What?
Hur kan Piraya döda mig så snabbt? Jag är en väldigt duktig Piraya alltså. Börjar inte jag på fel ställe nu, eller? Nej, okej. Jag började lite längre bak. Vet jag. Ja, jag med. Det är väl bra för att då slipper jag springa lika långt. Den där är långporten nu. Det här måste jag klara. Jag lägger över alla dina grejer i parasauren. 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 Parasollet. Okej, men jag ska faktiskt ta och lära mig de här rören då. Ja, gör det. Hoppas det är lätt att göra. Vi behöver ett intake då. Som tar upp vattnet. Ja. Behöver ett rakt rör. Och vi behöver ett tap. Men det här, kan du duscha i sånt vatten så? Jag vet faktiskt inte. Åh oh, jävlar, det är Greger Hörna. Han hoppar i vattnet. Nej. Okej. Okay. Åh oh, shit, jag kanske har dinosaurien efter mig nu. Nej, det har jag inte. Okay. Oj, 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 det kostar bara sten. Men väldigt mycket sten. Greger Hörna, vad är du? Kom hit. Han är där ju. Jag vet inte vad han gör. Han... Sluta hoppa i vattnet. Jag tror jag måste simma dit och få honom följa mig. Stone irrigation tap vill vi ha. Pipe. Och vi vill ha lite rör. Så, jag fick med han. Du fick det? Ja, jag simmade ut och fick han att followa mig. Han hade nästan simmat över hela vägen ändå. Huh. Vilken jävla galen hörna. Det här är inte liksom, det här är inte en normal hörna. Det är fan Greger hörna eller vad heter han? Gregor. Gregor. Gregor superhörna. Ja, han klarar sig hem. Jag kan springa hem så länge. Är du nära basen nu? Ja. Gött. Jag håller på att göra massa rör här nu. Perfekt. Så. Jag väntar på att du kommer tillbaka. Jag är tillbaka. Där jag ser dig. Du är alldeles naken. Ja, oh, hej. Alla dina grejer ligger i snabba Sigurd. Inte långsamma Lennart, utan snabba Sigurd. Finns långsamma Lennart? Ja, det ska vi ha. Det får vi döpa din till sen, om den är långsammare än den snabba Sigurd. Oh shit. Nej, det var inte det, Juri. Oj, nej! Nej! Akta dig! Oj, nu. Oh shit, nu är det samma lik. Jävla lögner. Han fick möta samma öde som du gjorde. Kom hit. Men nu börjar det ta sitt slut här. Yes. Nej, nej, snabba Sigurd. What? Han drar ner. Ja, oh, lever. Och krokodil lägger sig nära. Nej. Vart är krokodilen? Han sover bakom det där berget. No. Okej. Okay. Jag tar mig ner. Jag nej! Oh, jag tror jag ska skulda. Okej, okay, men ja, det är dags att avsluta nu för den här gången. Japp. Men... Så, tack för att ni kollade. Och hello! Hello! Kanske. Där, metra. Gästemusik. Ja, det kan ha varit jag, men ja, det var det. Titta. Det kan ha varit jag, men ja, det var det. Okej. Okay.